Du har utfattet brent på det helt, og jeg blir glad. Men jeg ser deg, jeg suger for så klart. Du har vuxit sen i fjol, låter inte för bas i ord. Du är helt fantastisk tjej. Du är helt perfekt för mig. Du är mindre när du fann, och du luktar inte hand. Du blir alldeles för jag. Och du ser väldigt gud bra. Jag kan rapa alfabet och passa dig på kalsonger. Ja, och tydligen så är det väldigt bra för att skriva helt underbara sånger. Du är en ros, du är en sol, du är en gren. Jag sågner dig, Frida Morin! Bra, häng med min hatt i vänet och ge ut med Simon Bo. Frida, jag ska tatuera in i arm. Jag vet inte vars, men kanske på min arm. Bra, bara kvar. Kanske bästa mal och har. Du kan säkert stycka djur. Och här tar en god ur. Du är Mary Jane och jag är Spiderman. Du är slut med dina fotal. Du är vacker och unik. Min pappa är Sverigedri. Jag har jättesten och rak. Jag känner ändå som samman. Jag känner på den här öppen. Ja. Det är Morén, jag slår mot dig. Gör slut med Simon Bond med mig. Frida, låt räkna matchen med far. Och bara bära en palestina sjal. Frida, du är det enda jag drömt att jag har. Och jag vann över Simon ganska lätt, ingen sak. Du tror att vi är menar om du tänker så. Och brummen är på dig. Jag vet att vi skulle passa bra ihop. Jag kommer igen, Frida. Du är slut med Simon.